Mikael Johansson, vilken otrolig kväll det har varit. Kan du berätta lite om dina känslor? Ja, det är nästan obeskrivligt, för dagen har ju varit lite upp och ner med bil som har krånglat och sådär. Så teamet har ju krigat hur mycket som helst för att få bilen att fungera så jag har kunnat köra. Så att stå här nu är helt fantastiskt. Det räckte hela vägen till en tredje plats. Vad var det som gjorde att du kom så här långt? Jag vet inte. Jag vecklar ut hornen och gör det jag har tränat på och det verkar ju fungera. För körningen idag, de personer du har mött i stegen och kom upp till, det har inte varit lätta battles. Nej, det har det verkligen inte, men det är ju så det ska vara. Det är ju det som är det roliga. Det ska vara tajt och bra körning. Det är ju det som är kul. Det är då det är välförtjänt. Yes. Ett jättegrattis till dig och vad tar du med dig till nästa tävling? Träna ännu mer på mina tjejsreper och fokusera mycket på det. Ett stort lycka till och vi ses då. Tack så mycket. Karlstad.